parter under hela den här turnén. Men det ska inte bara handla om mig, utan jag är med mig två gäster här som faktiskt ska med och tävla nu på lördag. Och det är Yohio och Elena Paparizou. Välkomna hit. Tack. Nu tänker jag mig att de flesta som kollar på det här programmet vet vilka ni är. Men för de som inte vet, Yohio, vem är du? Jag är jag. Nej, men jag var med förra året och kom tvåa. Och sen bestämde jag mig för att ställa upp igen för att det var så roligt. Och få göra ett litet annat koncept den här gången så att det ska bli kul. Är målet att komma etta i år? Målet är att jag ska känna att jag presterar mycket bättre i år än förra året. Helt enkelt. Så att det är inget mer än det. Jag vet att det finns en som sitter bredvid dig som gärna är sugen på att vinna, Elena. Jag tror väl att alla är minst lika sugna på att vinna. För det här är ju ändå en tävling som har en hälsosam konkurrens. Och fast det är ju en väldigt rolig tävling. Och vi är ju minst lika duktiga allihopa på det vi gör. Och det är precis som Yohio säger, att vi är här för att prestera det bästa vi kan. Av det vi vill visa ut till folk. Men vem är du då? Vem jag är? Jo, jag vet inte hur jag ska börja. Det känns lite svårt egentligen att börja. Men det finns ju människor som inte kommer veta alls vem jag är i yngre åldrar, kan jag tänka mig. Och så finns det människor som känner att jag varit borta för länge, som jag fick höra idag. Och så finns det människor som kanske inte ens har lyssnat på musik överhuvudtaget. Men jag är Helena Paparizou. Jag är från Västkusten, jag är från Göteborg. Och jag började i en popduo som heter Antik. Och sen så gick jag solo med ett skivkontrakt från Grekland. Och så tävlade vi med Antik en gång 2001 för Grekland och kom på tredje plats. 2005 så tävlade jag för Grekland och vann stora tävlingen. Men nu har det gått 9 år sedan dess. Det känns väldigt länge faktiskt. Och ja, det är med Melodifestivalen. Och det var på tiden. För Yohio, du var ju 9 år när Elena vann. Har du någon minne från det? Kommer du ihåg mig eller? Faktiskt. Så gör jag det. Ja. Jag har faktiskt alltid kollat på Melodifestivalen. För att det är så roligt program. Liksom, och Eurovision också. För att det är verkligen blandat. Det är inte det här slagerfestivalen längre som var förut. Utan det kan verkligen vara vad som helst. Så att man blir verkligen förvånad över vad som kan komma upp ibland. Så att jag kommer ihåg när du var med faktiskt. Ja, fast jag var väldigt liten. Alltså det är sant som Yohio säger att alltså, du har ju varit speciellt de sista 12, eller vad blir det nu? Du blir 13 år blir det. Sen första gången jag medverkade med Eurovision. Det har blivit redan sedan dess drastiska förändringar. Det är självklart, det är jätteroligt att det är liksom att allt är intejpat med musik. Rösterna får ju inte vara intejpade på Eurovision, men här får ju backing vocals får ju lov att vara med på backing tracket. Men ibland så är det så här, det finns ju viss musik som man egentligen vill framföra live. Så det är någonting som jag egentligen skulle vilja se generellt, både på Melodifestivalen och Eurovision, eftersom det är vissa regler som får följa efter, eller som medföljer alltid. Det är att varje land får kanske lov att välja om de exempelvis vill ha 20-man band eller om de vill bara köra på tejp. Men det som är roligt i alla fall är att allt sen, sången är ju live. Och det är ju egentligen det folk brukar oftast liksom rösta på. Liksom hur framträdandet ser ut, personligheten, om låten är bra. Huvudsaken är att det är folkets val. Men ni tävlar ju ändå i Melodifestivalen för att få en plats i Eurovision. Hur sugen är du på det, Yohio, att få presentera dig för Europa? Alltså, det vore ju roligt att få visa inte bara Sverige utan Europa vad jag håller på med. Och visa att Sverige har accepterat någonting lite annorlunda. Och visa att vi ligger före på något sätt. Och utvecklingen av landet, känns det som. Eftersom det här kan vara ett ganska känsligt ämne i andra länder i Europa. Alltså en kille som står och sminkar sig och står för det. Och det kanske inte är okej överallt. Men i Sverige är det nu officiellt okej eftersom det är så, ja, eftersom det gick så bra. Så jag tror att av den anledningen så skulle det vara roligt att vara i Eurovision och få visa det.
Men vad händer efter en vinst? Ja, det händer vinner. Massa med grejer. Hur var det för dig? Det gick fantastiskt. Jag blev verkligen så himla omfamnad av det grekiska folket, för det var ju ändå en vinst för landet. Och ja, jag fick ju den här känslan att de hade mig som sin hjälte lite. Ja, jag kom in i alla grekernas hjärtan, om man får lov att säga det. Sen å andra sidan så vet man ändå vad som stod i löpsedeln här i Sverige med den tolvan som jag fick från Sverige, liksom våra svenska Helena vann. Och jag tror lite då också att Sverige kände lite att det var en, liksom en vinst för dem också. För att är det någonting inte jag kan dölja, så är det liksom att jag är född i Sverige, jag är svenskfödd grek eftersom båda mina föräldrar är greker. Så att det är alltid, vart jag än går så kommer alltid frågan, kommer du flytta ifrån Grekland? Varför flyttar du inte tillbaka till Sverige? Det är liksom, Sverige är alltid med i alla mina intervjuer. Men någonting som är intressant med er båda är ju att ni har stora, alltså många fans utanför Sverige. Du var ju många i Japan och du är liksom i Europa och främst i Grekland. Och det var lite roligt för att jag pratade med Chrissy Björkman innan och han hade varit i Aten. Och helt random pratat med en man där och frågat sig, vet du vem Elena är? Och sådär. Och han bara, det är klart jag vet vem hon är. Ja, men vadå är hon? Vad har hon för rang hos er? Är hon en superstar? Han bara, nej. She's a goddess. Ja. Det var snällt sagt. Är det verkligen så? Hur stor är du i Grekland? Alltså, när man sitter och pratar om sin egna karriär så känns det lite fånigt att prata hur stor man är. Så jag brukar alltid skämta till det med att säga, vad menar du med stor? På bredden, på längden, hur? Men det har gått fruktansvärt bra med karriären. Det är ingenting som man skryter om, men det har gått väldigt, väldigt bra. Och jag är väldigt, väldigt glad. Så att det har ju definitivt att göra med hela teamworket, från skivbolag, låtskrivare. För att vi har ju behov av bra låtar för att vi ska kunna stå på scen. Och Jihio, dina fans, vet de om vad Eurovision är? De som är utanför Sverige alltså? Alltså, japanerna är inte så familjer med uttrycket, men det finns ändå folk som vet vad det är där borta. Kanske inte just de här deltävlingarna i alla länder, men Eurovision finns i alla fall någonstans i deras bakhuvud. Så jag vet om många japaner på Twitter och som har skrivit att de kommer kolla, precis som förra året, på direktsändningen som det går att kolla på livestreamet liksom, på internet. Japanerna i Australien kanske vet. För det bor ju jättemycket japaner i Australien, och Australien tycker det är jätteroligt faktiskt med Eurovision. Mm. Mm. Kika på SVT Play. Det blir lite konstigt tid för dem att gå upp. Japanerna tror sig upp på 4 på natten och 2 på natten. Men att de gör det är ju jättestort. Stort ju, verkligen. Men vad är största skillnaden mellan era utländska fans och era fans i Sverige? Ska jag börja? Jag känner personligen, eftersom jag har varit borta och inte stått på den svenska scenen på ett par x antal år, så känner jag, det finns ju vissa som är fortfarande väldigt trogna och finns här fortfarande. Och sen å andra sidan så känner jag att det här är en ny, jag måste börja jobba på den relationen igen. Och det är jag beredd på att göra. Ja, alltså jag är inte heller, det är lite tvärtom för mig, jag har inte varit i Japan så mycket på senaste tiden. Så jag måste snarare åka dit och förbättra den relationen som jag lite grann övergett dem på Sverige nu. Men det planerar jag att göra det här året också, i och med alltihopa, åka mycket mer utomlands. Inte lämna Sverige, men ändå försöka, även om det blir korta perioder, åka till lite olika länder och liksom vara lite mer aktiv så. Beror det lite på hur det kommer gå i Melodifestivalen? Ja, man vet ju aldrig hur mycket tid det tar. Går jag inte till final, då kan jag börja med det ganska snart. Går jag till final, då måste jag vänta lite. Och vinner jag inte finalen så kan jag liksom börja se på andra alternativ att göra. Går jag till Eurovision, då måste jag fokusera på det. Så att det finns alltid en plan B, hur det än går. Så det är väldigt skönt. Det är bra, men plan B måste man väl ha på något sätt, antar jag. Det går inte att leva i artistvärlden utan att ha en plan B, kan jag säga.
För att det är inte säkert att du kan överleva om du inte har en plan B. Men vad är er plan B då, om det inte går så bra nu? För du kom ju ändå tvåa förra året, du vann folkets röster. Du har ju lite att leva upp till, tänker jag där. Och du har ju vunnit Eurovision innan, du har inte varit med i Melodifestivalen. Men vad händer om det inte går så bra? Så för mig så... Jag kommer släppa skivan nu i vår ändå. Så då kommer det vara mycket jobb kring det. Och sen så börjar jag spela. Jag har första konserterna på turnén i maj, så att det drar ju ändå igång snart med allt sånt. Så jag kommer ju oavsett vara upptagen. Och sen så har jag mitt skivbolag jag jobbar på, och jag har min bok jag skriver på. Jag har massa andra projekt i bakgrunden som inte får så mycket uppmärksamhet, som jag kan välja att lägga ner tid på om det inte går bra. Så att för mig så spelar det egentligen ingen roll. Det liksom gäller bara vad jag lägger fokus på i slutändan. Vad säger du då, Helena? För min del så är det ju, egentligen skulle min platta kommit ut i november. Och det var i november, så det är Mellos fel alltihopa. Det är därför våra plattor kommer ut i vår. Vi har ju redan satt vår release, vilket kommer vara den 26 mars. Med titeln One Life, där Survivor också kommer vara med. Jag kommer jobba stenhårt på den svenska plattan och den svenska marknaden. Och så har jag satt lite paus på Grekland, för att jag satte ju paus ett tag för Sverige. Så nu är det liksom lite vice versa, liksom lite tvärtom. Vad sa du? Ge och ta. Ja, men det är ge och ta. Och det är så egentligen man bygger relationer generellt. Melodifestivalen är ju en festival i sig. Men en artist utan diskografi och utan en hel platta har ju ingenting mer att säga. Vi pratar ju liksom om helheten för oss. Det är liksom varje gång vi släpper en skiva så känns det som att vi har gjort ett barn. Vi har skaffat oss en unge till liksom. Det är många timmar, många diskussioner. Det är väldigt sentimentalt och spela in en platta. Det är mycket känslor hela tiden. Och det har allt att göra från den tiden man spelar in plattan, när man pratar om skivan med skivbolaget, allt. Men det är ju ändå lite riskfyllt att ställa upp med Melodifestivalen om det inte går bra, eller? Får jag lov att prata av egen erfarenhet? Då är det så här, jag tror inte att Melodifestivalen eller Eurovision kan skada en bra artist. Den kan inte det. Det går inte. Jag tror faktiskt inte heller att någonting faller på något dåligt i en tävling. Alltså, det kan ju vara i andra tävlingar också, som Talang och sånt där. Alltså, det behöver inte falla. Är en bra och har liksom någonting att stå på, en grund redan byggd, så spelar det egentligen ingen roll hur det går i en tävling senare. Det är kanske lite svårare för nykomlingar. Alltså om det inte skulle gått bra för mig förra året, så skulle inte hela Sverige... För det första så skulle det bevisa att Sverige inte var redo för mig. Och då skulle jag inte fått lika mycket fans, och då skulle det inte gått lika bra. Så att för nykomlingar kan det vara lite svårare, men om man redan har gjort det ett år och redan har byggt upp någonting, så tror jag inte att det kan slå ner en från det på något sätt. Nu har ju ni båda ändå byggt upp ett slags favoritskap inför lördagen. Hur är det att ha den pressen man har på sig att på något sätt leva upp till allas förväntningar? Du menar sånt som står i media? Jag vill inte läsa media just nu. Jag är så fullt koncentrerad på att ladda och bara ta in den goda energin som finns. Jag vet inte ens vad som händer, även om det kan lika bra vara någonting negativt. Och jag har liksom till och med sagt att alla mina närmaste och familj, ingen får ringa till mig och säga någonting. Jag vill göra det jag har bestämt mig att göra i mitt liv, och det är att vara artist. Mm. Bra sagt. Vi ska avsluta med lite tittarfrågor som vi har fått in på vår Facebook-sida, som är Melodifestivalens Facebook-sida. Och då frågar, nu ska vi se, Amy undrar, Johio, kommer du bära kjol eller klänning på lördag? Nej, faktiskt inte. Tyvärr. Tyvärr? Vad menar du? Det blir en lite annan look. Det är spännande, ser fram emot. Och Elena, Linus undrar, vilken av dina Eurovision-låtar gillar du bäst? Åh, de är ju så himla olika. Jag gillar alla tre.
Alltså då blir det två Eurovision och en Mello. Så får det bli. Men jag gillar alla tre låtar. Och nu tar vi sista frågan då av Anna Louise. Och hon undrar, hur håller ni er i form? Alltså tränar ni någonting? Jag dansar ju rätt så mycket faktiskt. Och när jag får tid så får jag powerwalka. Ja. På senaste tiden så har jag inte hållit mig i form eftersom jag har suttit instängd i en nedsläckt studio och skriver musik sen i höstas när turnén slutade typ. Så att jag har nog inte sett solljuset ens det här året kan man säga. Det är därför du har solbrillorna på. Det är jobbigt med den där lampan där. Det har jag kan tänka mig. Du kör på energidrycksdieten alltså. Ja, men annars så brukar jag gå ut, alltså jag brukar gå mycket. I och för sig har jag skaffat hund någon månad tillbaka så att jag är ändå ute och går rätt mycket. Men det är ganska mörkt uppe i Norrland nu på vintern. Så det är sorg och mörker i mitt hjärta som gäller. Jag hoppas att Mello får dig att få lite mer solsken i hjärtat istället. Det är glitter här. Det är glitter och glamour. Det är glitter och scenkläder och smink och allt det där. Precis. Det är fantastiskt, eller hur? Får tacka så jättemycket för att ni kom hit. Att ni tog er tiden. Och få tacka er som har tittat också. För här på webben så händer det massvis med saker under hela veckan. Imorgon kan ni till exempel se en minut från varje artists rep. Ni får alltså höra en minut av låten och se lite vad de hittar på scenen. Det kommer uppdateras under dagen. På fredag så kommer ni kunna chattvändning och våra programledare Anders och Nor. Och på lördag får ni inte missa vårt uppsnack med Clara Henry klockan 15:45. Tack så mycket för att ni har tittat, så ses vi. Hej då!